Den här videon handlar om erfarenheterna av att ha flippat en programmeringskurs. Även om både jag och mitt hemmaämne informatik har positiva erfarenheter av att jobba med PBL och helt seminariedrivna kurser, så har det på något vis känts svårt att lämna det traditionella spåret för just våra introkurser. Jag tror kanske att det här handlar om föreställningen om att grundkurser inte riktigt lämpar sig för att släppa över på studenternas ansvar. Men nu efter att ha provat så tror jag inte att vi kommer gå tillbaks. Det intryck som vi har fått är i och för sig blandat, men att studenterna överlag har blivit betydligt mer engagerade i utbildningen och dessutom tar det som självklart att det är de och ingen annan som har ansvaret för dem. Nu ska vi komma ihåg att det här är ju anekdotiska reflektioner. Den här videons syfte är inte att redogöra för teori eller bygga under slutsatser som har att göra med vinsterna för det här konceptet Flipped Classroom. Nej, istället är syftet att beskriva hur vi har gjort rent praktiskt när vi har vänt på en i många stycken ganska traditionell universitetskurs. För några år sedan så var läraktiviteterna under den här kursen uppbyggd enligt formulär 1A. Salesföreläsningar med fokus på koncept, mer praktiskt inriktade lektioner där studenterna tog del av lärarens problemlösning och så handledningstillfällen där kursdeltagarna jobbade enskilt med litteraturens serviceuppgifter under överinseende av äldre studenter som fanns till hands för att svara på frågor. Speciellt mycket schemalagd tid för interaktion mellan studenter och lärare och interaktion mellan studenter fanns alltså inte. Lärandemålen har sett likadana ut ganska länge. Att kunna beskriva och förklara grundläggande begrepp och principer inom området objektorienterad programmering. Att kunna uttrycka grundläggande begrepp och principer inom området med hjälp av programspråkssyntax. Att kunna identifiera och lösa problem med hjälp av ett objektorienterat programspråk. Man förväntas alltså kunna beskriva, förklara, uttrycka, identifiera och lösa problem när kursen är över. De förändringar som vi har gjort för att studenterna ska nå de här målen på ett flippat sätt handlar nu väldigt lite om teknik och distributionskanaler som till exempel webb och video. För oss är den stora skillnaden det studenter och lärare faktiskt gör när de träffas under schemalagd tid. Poängen är att en flipp helt enkelt handlar om en övergång mellan passivt och aktivt och att låta läraktiviteterna handla om det som målen faktiskt uttrycker. Bland komponenterna i den nuvarande kursstrukturen finns ett antal inslag som skulle kunna kallas för småflippar. Inga silver bullets någonstans, men ändå ganska tydligt ett omvänt tankesätt i relation till hur vi har gjort och tänkt tidigare kring den här kursen. I linje med litteraturens tankar kring Flipped Classroom så förutsätts våra studenter att förbereda sig genom att bekanta sig med kursstoffet innan de schemalagda kursträffarna. Och det gör man genom att läsa specifikt utpekade delar av kurslitteraturen och att titta på videos som bokens författare har tagit fram. Här har vi det förstås väl förspänt kan man tycka. Dels har vi en genomtänkt och väldigt bra kursbok, men vi har också tillgång då till den här videoresursen. Å andra sidan är det just bekantandet med kursstoffet innan aktiviteterna som är poängen, snarare än formatet, alltså att det finns videofilmer. För att synliggöra strukturen och vad som förväntas har vi helt enkelt presenterat tydliga förberedelseanvisningar inför varje tillfälle. Ett centralt inslag under kursen är det vi kallar för parworkshops. Det är en slags arbetsseminarier där man jobbar två och två. Och den här aktiviteten är ganska rakt upp och ner en ersättning av de föreläsningar som jag tidigare gav på kursen och som var schemats huvudinslag. Enkelt uttryckt innebär att studenterna gemensamt i par diskuterar de teoretiska begreppen. Och det självklara hjälpmedlet är kurslitteraturen och medhavda datorer för informationssökning. Utgångspunkten för en sån här workshop är ett utdelat papper med ett antal diskussionsfrågor eller uppgifter som har karaktären exempelvis förklara kortfattat begreppet ansvarsdriven design för din kurskamrat. Eller Barnes & Curling skriver på sidan 122 att lös kopplingen förutsättning för ansvarsdriven design. Diskutera detta.
Jämfört med föreläsningarna som tidigare hölls under kursen är det nu helt enkelt studenterna själva som beskriver och förklarar de olika begreppen och principerna istället för att jag gör det. När vi träffas på universitetet ägnar sig studenterna alltså åt det som kursens lärandemål faktiskt uttrycker. Och när vi tog fram diskussionsunderlaget för de här seminarierna så var det i allra högsta grad frågan om en ganska konkret flipp. Det vi gjorde var i princip att vända på tidigare PowerPoint-bilder och sätta frågetecken efter våra punkter och förstås återanvända de handuppräckningsfrågor som hade varit en del av det tidigare upplägget. Eftersom studenterna inte konfronteras med materialet för första gången sträcker sig dock de här diskussionsfrågorna bortom det vi tidigare behandlade i föreläsningsform. Att man som student genomför den här aktiviteten genom att aktivt upptäcka, leta i, läsa och diskutera det som uttrycks i kursens litteratur är förstås ett av delsyftena här. På sätt och vis kan man faktiskt betrakta även det här som en slags flipp jämfört med hur vi arbetade tidigare. Rent praktiskt sker dessa workshops faktiskt i stor grupp, 50-60 studenter i en hörsal. Deltagarna instrueras alltså att sitta två och två, men dessutom att lämna varannan bänkrad i salen ledig. Det senare är av praktiska skäl eftersom jag som lärare obehindrat ska kunna gå runt för att delta i diskussionerna, svara på frågor och ge direkt återkoppling. Under de här passen deltar också en till två studenthandledare, det vill säga mer erfarna studenter som på samma sätt som jag går runt i lokalen för att vara behjälplig som resurs. Under en sån här workshop sprängs ibland också miniföreläsningar in. Det vill säga att diskussionerna avbryts några minuter av att jag som lärare sammanfattar något centralt koncept i anslutning till att det först har behandlats av studenterna själva. Här har man förstås möjlighet att känna av läget lite grann. En variant av den tidigare beskrivna parworkshopen har ett snarlikt upplägg, rent praktiskt, även om studentaktiviteten som sådan är ganska olik. Även här hålls en stor workshop med uppgiftsstyrt arbete 2-2 samt tillgång till lärare och studenthandledare. Fokus här är dock riktat mot att använda datorn som arbetsverktyg, vilket ganska uppenbart gör aktiviteten lik den kommande yrkeslivet för våra systemvetare. Den metodik som används under de här arbetsseminarierna är också den hämtad från praktiken, även om arbetssättet är beprövat även som läraktivitet. Här använder vi av något som kallas pair-programming eller peer-programming, på svenska då förstås parprogrammering. Upplägget går i korthet ut på att två personer jobbar med att lösa programmeringsproblem tillsammans. Man sitter alltså två personer framför samma dator och idealtypiskt är att de två rollerna förare och navigatör förekommer. Föraren är den som för tillfället har ansvar för tangentbordet och helt enkelt står för det praktiska skrivandet av den så kallade programkoden. Navigatörens uppgift är att instruera och fokusera på själva problemlösningen. Att tänka konceptuellt och vara en slags kvalitetsgranskare med uppgift att löpande korrigera eventuella fel som föraren gör. Och en nyckelaspekt i den här metodiken är att rollerna kontinuerligt växlas. Och till skillnad från den första typen av workshop så jobbar studenterna här på ett ganska direkt sätt med de två övriga lärandemålens aktiviteter, alltså att identifiera och lösa problem, i princip navigatörens uppgift. Respektive då att uttrycka sig med hjälp av den speciella syntax som programmeringsspråket använder, alltså det som föraren för tillfället håller på med. När vi har den här typen av workshop så är utgångspunkten ofta nya problem vars lösning i princip ska gå att nå med befintlig kunskap. Det vill säga tillämpning av begrepp och principer som studenterna förväntats ha introducerat sig själva till genom att läsa kurslitteratur och ta del av de videos som finns att tillgå. Om, eller självklart snarare när, studenter har behov att trots allt gå tillbaka till förutsättningskunskaperna för att lösa problemen är det i sig förstås inget problem. Aktiviteten blir ju då snarare mer lik den första typen av workshop. Gruppworkshop. Under den här aktiviteten är studentgruppen
indelad i grupper om cirka 8 personer. Rent praktiskt går det till så att 3 8 personers grupper delar på ett seminarierum med goda möjligheter att skriva på väggarna. Hjälpmedlen är här litteratur och dator för informationssökning. Medan själva programmeringen som ska ske även här, den sker på väggen med hjälp av whiteboardpenna. Det uttalade målet är att komma fram till gemensamma lösningar på en eller flera presenterade programmeringsuppgifter. Men här är uppgifterna lite mer abstrakta än under en parworkshop, vilket innebär att gruppen gemensamt inledningsvis behöver identifiera det problem som ska lösas. För att öka delaktigheten under den operativa problemlösningen delar vi sedan in grupperna i 2 mindre. Och under det här seminariets gång så sammanstrålar sedan 8 personers gruppen då och då för att jämföra sina framväxande lösningar. Självklart för att vi ska få till interaktion och mer diskussion. Och i instruktionerna för den här typen av seminarium trycker vi extra mycket på lärandemålet att förklara. Och gör i och med det en poäng av att den som inte förstår någon aspekt är en verklig tillgång här. Läraren har till uppgift att inledningsvis presentera problemet och därefter gå runt mellan grupperna och i den mån man bedömer det lämpligt fungera som bollplank. En stor potential i upplägget med flera grupper samtidigt är möjligheten att som lärare lyfta fram goda exempel. Kom och titta här på grupp 4s lösning. Var det fler som var inne på det här spåret? Det är förstås också ganska enkelt att vara med och styra interaktionen genom att be någon person eller grupp som har tagit sig lite längre förklara något specifikt för någon annan. Kan inte ni komma och berätta för grupp 3 hur ni tänkte kring den här delen? Självklart är det här också en mycket god möjlighet för att kunna ge direkt återkoppling på diskussioner och beröm för goda lösningar. Sammanfattningsvis då, så kan man säga att vår version av det flippade klassrummet hittills helt enkelt handlar om att göra om föreläsningssalen till ett rum för arbetsseminarier. Och där har vi som lärare rent fysiskt faktiskt lämnat tavlan, klivit ut bland bänkraderna och förlitat oss på studenternas förmåga att själva lära och lära ut till varann. Och jag måste säga att hittills har det varit nästan fånigt kul och lärorikt. Och förutom att jag förstås gärna vill uppmuntra fler att prova, så hoppas jag att några av de praktiska lösningarna som jag beskrivit här kan vara till nytta.